Tatjana Voroshoshar är från Dnepropetrovsk i Ukraina. Hon tävlade för Ukraina förut, bland massa fjärdeplatser med nuvarande tränaren Stanislav Morozov. Nu har hon teamat upp med Maxim Trankov sedan maj 2010 och representerar Ryssland. Tränare i Hackensack, USA, och i Moskva för Nina Mozer och Stanislav Morozov. Tvåa på VM i fjol, regerande Europamästarna. På åttonde plats. Det var nog också en besvikelse efter kortprogrammet det. Fallig dödsspiral utav båda två, mycket ovanligt. Tvisten. Höjd. Tre varv i luften. Utmärkt. Trippe Salkov sida vid sida. Sida vid sida. Nu har de avverkat de två solhoppen de får göra. De har gjort det utmärkt. Så länge idag. Andra halvan av programmet. En trippelöge. Thank you.
Förstår ni att de alltså, är lite lyckligare idag än de var efter kortprogrammet? Vilket matkalöst program. Och sicket underbart par tillsammans. De är ett på isen tycker jag. Det är så här jag har sett dem tävla innan. Och det är så här jag vill se dem tävla. Ja, ett sånt här friåkningsprogram kommer ju förstås att innebära massor av poäng. För oj vad de samlade ihop poäng med, om vi har sett de tidigare paren jämföras här hittills ikväll, så fanns ju inte nära de misstag som vi har sett andra par göra. Nej, och de gör i solohoppen så ser vi ju två olika trippelhopp. Vi ser trippel saltkopp och vi ser trippel tålhopp, oerhört starkt. Vi ser fantastiska kasthopp, alltså det är, både ögel och saltkopp var en sådan höjd och längd på. Och trippeltvisten också. Hög och fin. Och ena solohoppet, trippel saltkopp. Så fina landningar utav båda två. Trippel tålhopp och upp i kombination då med en dubbel tålhopp. Och titta här. Och titta. Att hon bara står pall och landar. Och fantastiska lyft med smidig uppgång, lätthet, flyt ut. Underbar koreografi. Sitter hennes gamla partner till höger i bild och tränar numera. Och poängen för friåkningen är väldigt hög som vi sa. 140-90. Och då kommer de här åttonde placerade att avancera. För nu har de totalt 201,38. Med fyra kvar, fick de något att tänka på i sista gruppen.